Hej, hallå allesammans, det här är Johan. Och helt knäpptyst blir jag. Ja, och David. Nej, David och Alexander. Felix. Och, yay! I dagens avsnitt, David och Alex, de är nere och jag satt igång. Shit, vad jag ska voice cracka. Det är jätteroligt. Nej, det är inte kul. Nej, jo, det fungerar, David. Han gör en cirkel åt oss och de är nere och babysitter honom. Och jag kommer att börja med Thorncraft. Woohoo! Ja, det är coolt. Thorncraft är ett riktigt coolt mod. Och det involverar en hel del research. Och så här. Och jag tänker bara förvarna, vi tänker inte spoila någon research för er. Vi kan komma göra det på livestreams och så, men då får ni helt enkelt skylla er själva. Vi kommer däremot visa vad det är vi har lyckats med. Och jag har lite konstigt skill nu. Ja. I alla fall, det första man vill göra är att göra en Wand of the Apprentice. Den är rätt enkel att göra. Du behöver bara vilken shard som helst med en stick och en gold nugget. Vi har en gold nugget, jag har en stick och vi ser. Här är din tur. David, du är inte nere där! Ja, fast men Alex är. Nej. Är inte du nere? Men ju Alex, du måste vara nere där ju. Det får jag gå ner. On my way down. Och så sätter man den så. Så, gold nugget. Och då får man en one of the apprentice. Den här kommer att ladda upp när du har den i din hoppbar. Så. Och nu är den helt full. Nu kan man kasta besvärjelser. Inte riktigt, men vad vi kan göra sen är att vi kan vi har lite reeds här någonstans här. David, du borde komma med han. Ja, jag kommer. Att de turtonen som inte stannar. Vill du bära upp lite grejer? Och vad jag gör nu är alla grejer som ligger på golvet här. Jag kan ta upp. Jag gör böcker. Och med böcker gör jag en bokhylla. Och det här är typ hur man börjar med Thorncraft. Sätter ut bokhyllan. Och högerklickar med din Wand of Apprentice. Kommer dra lite viss, som är själva typ mana, eller vad man ska säga, i detta. Det kommer dra det. Det drar det ur atmosfären dock. Så, ja. På den. Det är det stora frågetecken, Johan. Laddas wanden upp efter att man har använt den? Ja, det har jag gått igenom. Och då så får du den här coola lilla grejen. Det här är en Thumb and Armicon. Thumb and Armicon. Och wow. Det här är, det ser ut som en slags achievement-grej. Men det här är, den här kommer hålla reda på alla dina researches. Så här kan du se, det här är saker vi inte än har upptäckt. Coola saker. Och det branchar iväg rätt så långt. Och den visar recepten då som Wand of the Apprentice. Så ser du recepten här. Och här kan du läsa lite om de olika sakerna. Och jag kommer gå över dem och förklara vad de gör. Men bland det första jag tänker göra är en crucible. Är inte den som jag har? En crucible är en cauldron med en Wand of the Apprentice. Så en cauldron är ett vanilla item som ni borde kunna veta hur man gör. Så här. Och genom att placera denna i världen och klicka med den med wanden så får du en, så blir det en kittel. Crucible. En kittel alltså. Ja, och nästa grej jag skulle vilja göra är Arcane Work Table. Det här behöver vi en table för och det tänker jag göra nu. Så table är bara planks och lite slabs. Alex, kan du hämta kol? Hur mycket? Mycket. Vad har ni kol? När kan du hämta Davves? Då får vi tables. Okej. Okay. Nej, du. Jag tar en stack. Så det är det.
Sen kommer vi också att behöva scribing tools, vilket glasbottle, feather och ink sack. Så, feathers och ink sacks borde vara rätt lätt att hitta. Fast kanske inte, i och med att vi bor i en sån röra. Där har vi en ink sack. Fjädrar, fjädrar, fjädrar. Där. Och så. Mina, vad nej, men jag måste börja smälta. Ink sack och feather, så får vi scribing tools. Okej, det här är det mesta vi kommer behöva. Jag kommer ta över. Ta med mig lite shards. Så här. Jag kommer ta med mig lite vete. Lite raw beef. Läder kan jag ta. String. Och jag tänker ta med mig alla såna här shards. Amber är också ett material därifrån. Jag tänker ta med mig en mer amber. Glowstone. Redstone. Kanske lite nickelite. Och lite iron. Och kol. Så, nu beger vi oss. Iväg! Och varför beger jag mig hitåt? Jo, det här är någonting. Det här är bara ett litet side-project jag har hållit på med. Skojskul ifall ni ser där. Det är en liten grej där uppe. Lite saker där. Det är vad jag har försökt bygga ihop. Jag vet inte, jag är inte känd för att vara den bästa byggaren, men det ska föreställa ett litet. Där uppe finns lite mer cleanstone också. Wizard Tower. I vår sån automatiska smältningsgrej. Som ni kan se här, hur det tonar upp framför oss. Små. Jag måste ta med det så långt. Jag har en buss som jag behöver. Min bär. Så här ser det ut. Det är rätt så stort ändå. Och jag kom just på att jag hade glömt en grej. Så. Diamonds! Ja. Tror du? Har jag. Ja. Igen. Nej. Men hur som helst är jag strax tillbaka. Ovanför dig. Ovanför dig. Men. Hallå. Ner. Fick tillbaka. Creeper. Jag hade en creeper, okej. Okay. Sen kan du gå ner och fixa alla mobb som kommer bakom dig nu. The bright butt sex! Han är fortfarande död. Nu är han. Okej, okay, vänta, bit. Jag måste äta. Flyg inte. Jo, jag måste flyga. Jo, jag måste göra en grej, så jag är strax tillbaka. Så hörni, vi är tillbaka. Jag har gjort en liten provisorisk lösning här. Jag kommer nog skaffa en aqueous accumulator eller något sånt sen. Men inte just nu. För tillfället får det där duga. Så. Näst upp på listan är varför jag satte lava under kolrunnen är för att det får vattnet här att koka. Man behöver värme in under. Så, jag sätter ut mina bord här. Det ena, vilket jag klickar på så här. Vilket sätter min wand i, vilket jag inte vill. Jag gillar bara den lilla grejen där. Det ser så coolt ut ifall ni kan se det här i bakgrunden. Och sen så har vi detta, vilket jag kommer vilja klicka med mina scribing tools på. Så, då var vi klara med lilla setupen. Jag ska bara. Just det, det var lite klantigt av mig att göra en sån. För den här fungerar faktiskt som en vanlig workbench. Så det där var vad jag ville göra. Och så bara tömma ur allt det här. Okej. Okay. Nice. Så. Här har vi. Det här är research table. Kallas det här. Och jag kan gå igenom lite vad det gör. Så. Ifall Thorncraft bygger Thorncraft 3. Bygger på aspects.
Det heter så. Och aspects kan du se genom att hålla shift över items. Notera att detta funkar också på vissa mod items i och med att det handlar om den kollar också vad det är som craftar den. Så vissa mod items funkar också på. Så jag skulle vilja ha lite cool. Vilket har aspect eld och den här andra skumma och rock eller vad det nu är. Sätt in en bit kol här och så kan du se dessa. Potentia heter den. Ignis, Fire Heat Burn och Saxum är Stone Rock. Och jag tänker flytta denna till Thorough för då går den mer på djupet i researchen. Och sen trycker man bara på den här knappen. Trodde jag. Jag har glömt en väldigt viktig grej. Nämligen. Tänk vad som inte sprider sig. Nämligen papper. Så jag får nog gå och hämta det också. Och vara tillbaka. Så där, jag bara klättrar upp för mitt coola lilla Mage Tower. Nej, jag vet inte, jag gillar det. Och så gillar jag att man kommer upp och ser vad den här killen. Vill bara visa er det. Så, vi har lite papper. Så här, papper. Och resten kan gå in hit. Så, ifall du sätter in papper här nu. För du måste ha någonting att skriva på. Då, nu kan man klicka på den här knappen. Så jag klickar på den knappen. Och det kommer att researcha den. Då fick vi Ignis. Och så har vi en Obscurus här. Så, Ignis är 50% complete. Vi kan trycka igen för att fortsätta. Då så fick vi 100% complete. Och när det har kommit över 50% på själva researchen. Den här researchen innehåller bara då två aspects. Då så får du se vad det andra eller de andra är. Och sen så här så står det lite om det, men just nu så står det inte så mycket. Och här fick vi fram ett litet pergament där det står Night Door 40% complete. Så jag kan fortsätta researcha. Försöka få klart Potentia. Eller ja, just det. Och så får vi upp Obscurus. Wow, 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 wow. Jag fattar inte att den kan tända eld här. Hur som helst. Gå båda av mig här. Så kan vi nu se this glowing flame, eller när vi nu har kommit över 50% så får vi upp denna texten. Sorry, jag är lite off på Thorncraft, men jag kommer bli bättre. Jag vet en hel del saker dock. This glowing flame seems to be fueled by magic itself. The number of uses for an ever burning flame seems endless, but unfortunately it doesn't seem to produce much heat, though it could prove to be a steady source of light and energy. Okej, så nu har vi en Obscurus. Och då hade vi kunnat testa att researcha ett annat ämne som redstone. Och där fick vi Potentia. Se. Framåt i detta. Nej. Hur som helst så är det så här man håller på. Och jag... Jag vet att sånt här är lite tråkigt så jag tänker skippa det. Aha. Jag börjar få det här. Glowstone får vi lux. Visum. Så är 50% complete. Kan vi få den till 162. 62, 87. Facklor har jag använt, men det är bara en. Tre lux får du från Glowstone. Där fick vi den. Okej, och när du har precis forskat fram ett nytt ämne, eller ny grej, får du en sån här discovery. Det ser ut som en map. Här ser du liksom att vi har researchat klart Potentia, Ignis och lux. Och här står det, this glowing flame seems to be fueled by magic itself.
Det är precis det vi hade läst där borta. Så vi behöver inte hålla reda på det så mycket. Så nu är vi kan göra att vi kan högklicka på den. Shup. Och där kom den upp. Nu vad vi kan göra är att vi kan ta fram vår Thumb and Armor Camera. Och så kan vi kolla här. Nightor, Eternal Flame. Och då kan vi se vad vi behöver för att göra Nightor. Och det här med att där i en... jag ska bara se så att jag inte missar något här. Nope. Den här symbolen visar att du ska ha det i en kittel. Så, vi kommer behöva 6 lux. Det skulle innebära lite facklor. Vilket jag nog skulle kunna ha råd med. Så här va. Okej, okay. Så den har bara det. Så 6 stycken facklor. Okej. Okay. Och sen så... så 6 lux. 4 potentia. 4 potentia har vi på... här. Och här. Och jag tänker välja 2 cool i detta fallet. För då får vi både... och då är det bara saxum vi släpper ut. Så vad, då är, vad jag då kan göra i och med att denna kokar, det kan ni se på de små bubblorna, så kan jag slänga i kolen. Jag kan slänga i facklorna. Okej. Okay. Och jag kan slänga i... inget mer. Och då så kan jag klicka med min wand. Och boom, Nightor has been created. Nightor är rätt coolt. Jag tror du kan använda som bränsle, för jag är inte riktigt säker. Kanske. Nej. Men du kan i alla fall placera ut det i världen. Som en fin liten lysande lampa. Ser du, vi kan kunna ha här. Och sen så finns det lite andra researches som ni kan se här. Så jag kommer researcha lite grann och så får vi se hur vi gör. Så, jag är tillbaka. Jag klarade just en research. Det är inte elementum, utan det är thermometer. Jag har bara lagt in en massa aspekter och så får se man vad man får. Så, först har vi elementum. Kikar, kikar. Det är ju så du gör. Jag vet. Och sen så försöker du liksom tänka igenom. Jag gillar det, jag gillar systemet. Jag tror det kan bli kul. Alex, nej, jag har mina zombies där i. Så, elementum. Wow! This woke. This substance throbs with fiery energy and it's is more than eager. Ska jag gå in i mitt egna samtal igen? Ja. Nej, vänta lite grann. Okej, vänta. Så, tillbaka. Så, throbs with energy and it's more than eager to release that energy at the slightest bump. It may be unstable, but it would probably make a good source of fuel. Boom. Learned. Elementum, fractus, ignis och potentia. Så ignis och potentia, det kan vi båda få från detta. För mig. Så 3 stycken sådana. Och sen så vad var det fractus? Hur mycket fractus? Okej, fractus. Det var typ sten. Så det är typ ändå 3, va? 3 sådana, okej. Okay. Så, vi sjunger i en sån. Ursäkta avbrott, det är väldigt många sådana i detta avsnittet. Hur som helst, här har vi... okej, okay, wow. I med lite kol. Det ger oss både potentia och den andra skiten vi behövde. Och så i med... en bit sånt. Och så borde jag kunna göra mig... yay, elementum! Elementum är nice, som ni kan se. Kan producera 16 000 EU och så här. Rätt nice. Och sen så var det också vår thermometer. You believe this mystical device will point you in direction nearby sources of mystical energy. Lär oss den. Får vi thermometer. Se vad vi behöver för den. Oh, det är ett crafting recipe. Eller arcane worktable recipe. Faktiskt... jag tänker bara göra en sån här cheaty grej. Jag gör så här. Så kan jag faktiskt inte göra just nu. Så jag tänker bara göra så här. För jag är lite kort om tid just nu. Oj, shit.
Nu händer allt dumt i världen. Så här. Som sagt, väldigt stressad på tid, men jag ska försöka göra en. Det är därför vi har the Arcane Worktable. Det är alltså inte bara ett crafting table som man gör på ett väldigt udda sätt och ser bara aningen coolare ut. Nej, det har alltså en hel lista med recept som är inbyggda som du egentligen ska använda den för. Och det är liksom en liten bonus att du kan använda den som ett vanligt workbench också. Så ska se, ta den och så snabbt sticker vi över hit där vi kan sätta ihop det så här med vår water shard och så i med din wand of the apprentice och så får du en thermometer. Nice. Så vi har en thermometer och den här pekar oss mot olika objekt. Och Alex bara tepar omkring sig som en galning dit typ, så det får vi följa efter någon gång. Men just nu så måste jag tyvärr avsluta avsnittet. Hoppas ni har tyckt det kul. Jag kommer visa mer researches och roliga saker från Thorncraft. Det har inte ens skrapat på ytan är vad jag bara har gjort. Det är så mycket mer i detta jättecoola modet. Så tack för att ni har tittat. Hejdå!